Marianito. Sara Gladerskymman heter jag och jag arbetar som jurist på Vera Hill Familjejuridik. Vera Hill Familjejuridik det är ett dotterbolag till Klara Hill som är ett nätverk av begravningsbyråer. Och av det så följer att vi i alla fall inledningsvis arbetade framförallt med vad vi kallar för dödsfallsjuridik, det vill säga bouppteckningar, fördelning av arv och även då förstås dödsboförvaltning. Men allt eftersom så har vi breddat vår verksamhet och anledningen till att vi heter familjejuridik just också, det är ju för att vi har hela det familjerättsliga paraplyet i form av tre verksamhetsområden. Dödsfallsjuridiken är ett av dem. Sen har vi vad vi kallar för den förebyggande ekonomiska familjerätten. Och inom det faller upprättande av testamente, äktenskapsförord, framtidsfullmakt, gåvobrev. Sådana här handlingar som man gärna ska ha på plats i tid så att det blir lite mindre struligt sen. Och avslutningsvis så har vi även vår processgrupp som inbegriper nu, ska vi se om det är uppemot en 50 jurister som arbetar som ombud i dels vårdnad, boende och umgängestvister men även bodel och arvstvister. Så just nu är vi en ganska bred verksamhet vilket vi är väldigt stolta över. Och vi finns i mellersta och södra Sverige kan vi säga. Stockholm, Göteborg, Malmö, Jönköping, till Vänersborg, Oskarshamn och nu senast har vi öppnat i Karlstad. Den här videon. Det var inte så trevligt om vi hjälper. Lite sladdar i det. Ja, ja. Se om vi kan komma det. Det blir så här konstigt. Och vi vet inte vad vi behöver göra. Vi hade allting under kontroll innan. Förlåt? Eller det är inte din. Jo, det är min dator. Ja, men ska vi sätta igång? Eller på? Ska vi se, nu slocknar den här när det kommer. Nu så ser den ut att vara. Nu! Nu! Eureka, tack så mycket. Nej, tack. Sådär. Nu har vi den uppe, strålande. Och jag är väldigt glad att jag får vara här, för så mycket har jag förstått om Rotary att det som förenar er någonstans utöver affärsnätverket är att ni brinner för att göra omvärlden lite bättre för era medlemmar. Inte minst genom det här projektet som ni har med säker gång till skolan och så. Och det är någonting som jag verkligen uppskattar med att vara ute och föreläsa. Det är att min förhoppning är att ni ska gå härifrån och känna en lust och vilja och ett driv att faktiskt gå igenom med att trygga situationen familjerättsligt. Dels för er egen skull men framförallt för era nära och kära. Det är de som kommer antagligen dra det längsta strået av att ni är företagsamma och förebyggande i det avseendet. Och sen så är det förstås så att om ni i er tur pratar med era nära och bekanta och de är sin tur pratar vidare så kan vi sprida ringar på vattnet i det här och skapa en lite större kännedom om hur familjerätten berör var och en. För någonstans är det så, enligt någon undersökning så är det alltså inte mer än 10% av svenska befolkningen som någon gång har tagit hjälp av en familjerättsjurist. Och det är en ganska försvinnande liten andel sett till att alla berörs av familjerätten. Så det är min ambition idag och jag hoppas att jag ska lyckas engagera er i detta så pass mycket att det blir verklighet också. Jag har pratat om vad vårt företag gör. Här i Stockholm så finns vi på ett gäng olika platser. Nu det som har kommit med pandemin som en konsekvens det är förstås att vi tar emot digitalt i mycket större utsträckning än tidigare. Även den lite stela juristbranschen kunde gå från att enbart ha fysiska möten till att jag idag faktiskt har merparten av mina möten på distans. Antingen över telefon eller digitalt. Och jag sitter för egen del och tar emot på vårt kontor i Sickla, som är vårt huvudkontor. Men även då digitalt och över telefon. Och temat för dagens föredrag det var ju varför är familjerätten så viktig? Och kort sammanfattat så är det så för att familjerätten berör oss alla. Oavsett hur vi har valt att leva och med vem eller vilka vi har valt att leva. Det som är spännande med den är att den förändras genom hela livet. Det beror utifrån
var och ens förutsättningar. Och något som gäller för den ena gäller absolut inte för den andra, beroende på just hur den personens förutsättningar ser ut. Äktenskapet är ett jättebra exempel som man kan använda för att illustrera det här. Om två barnlösa personer gifter sig med varandra, då innebär äktenskapet att makarna får en arvsrätt efter varandra. Men om en person som har barn sedan tidigare gifter sig med någon som inte är barnets andra förälder, då uppstår inte alls den här arvsrätten, i varje fall inte för den maken som inte har barn där. Utan då får särkullbarnen, som de då kallar på juridiska, arvsrätt före efterlevande maken. Och av det här följer att man kan aldrig ta sin grannes juridiska lösning och applicera på sitt eget liv, utan var och en behöver verkligen prata med en familjerättsjurist och få reda på vad gäller för just mig. Och det här ska man ju gärna göra i tid. Och i tid i det här sammanhanget, det är innan man har rättshandlat. Att rättshandla är att agera på ett sätt som får juridiska konsekvenser. Ingå äktenskap till exempel, skaffa barn. Eller för den delen hjälpa sina barn att köpa en bostad. Och det har helt enkelt att göra med att har man redan rättshandlat, då kan det vara svårt, omständligt, dyrt ofta och i några fall omöjligt att backa bandet och göra den här rättshandlingen ogjord. Så därför uppmuntrar vi alltid till att man pratar med en jurist innan man sätter igång med att agera. Många känner till att personer som har gift om sig eller som har barn som tidigare kan vara i behov av att upprätta familjerättsliga handlingar. Att lagen som vi har i Sverige är någonstans designad efter kärnfamiljen, det vill säga gifta med gemensamma barn. Men även de kan vara i behov av att se över sin familjerättsliga situation. Till exempel så behöver även makar med gemensamma barn ett testamente om det är så att man vill att arvet efter den ska bli enskild egendom. Så att inte barnets eventuella framtida ex kan få rätt i arvet. Man kan också ha behov av en framtidsfullmakt. Det är så att det finns enligt lag ingen rätt i att få sköta sin respektive eller sina föräldrars alla affärer bara för att man är nära anhörig. Utan där kan det finnas behov av att upprätta en framtidsfullmakt om man själv vill kunna utse vem som ska få hjälpen. Vi kommer komma lite närmare in på det alldeles strax. Kontentan är att allt det här, den här översikten som vi uppmuntrar alla att göra, den handlar just om att skapa trygghet för en själv, men kanske framförallt för sina nära och kära. Jag tänkte att vi ska börja prata om framtidsfullmakt och vem som behöver den. Och där är det så att det finns enligt lag en viss möjlighet för nära anhöriga att få hjälpa till om det är så att ens anhöriga skulle bli långvarigt sjuk och inte längre förstå konsekvenserna av sitt handlande. Det man tänker sig i första hand är ju tillstånd som går åt det mentala, alltså stroke, demens, Alzheimers, men även en allmän liksom ålder som gör att man inte längre förstår konsekvenserna av sitt handlande. Det finns en viss möjlighet enligt lag att då få hjälpa sina anhöriga. Men när det kommer till lite större rättshandlingar som omfattar större värden, då är det ju så att man får inte bara på grund av lag sköta vilka affärer som helst för sina nära anhöriga. Man får absolut inte använda sina mammas till exempel bank-ID för att betala hennes räkningar till en konto, vilket många inte känner till. Utan för att få företräda en anhörig som har blivit sjuk så behöver man antingen vara god man för denne. Och det är inte alla som vill bli givet det rigorösa regelverk som omfattar godmanskap med redovisning till överförmyndare och så vidare. Eller så behöver man ha en framtidsfullmakt. Och framtidsfullmakten, det är ett ganska nytt fenomen inom familjerätten. Det kom sommaren 2017. Man kan säga att en vanlig fullmakt, den upprättar man medan man fortfarande är pigg och frisk, och den gäller fram tills att man slutar vara pigg och frisk eller tills att man återkallar den. För en vanlig fullmakt, den förutsätter att fullmaktsgivaren kan utöva någon typ av tillsyn över fullmaktshavaren. Medan en framtidsfullmakt, det är något helt annat. Det är en fullmakt som man upprättar medan man är frisk, men som börjar gälla vid en framtida tidpunkt. Det vill säga när fullmaktsgivaren inte längre är i stånd att sköta sina personliga ekonomiska angelägenheter. Och där kan man säga att framtidsfullmakten, den är lite mer av en försäkring till sin karaktär än till exempel ett testamente.
Förhoppningen är ju att man aldrig ska behöva använda en framtidsfullmakt för det att personen i fråga som har givit ut den är pigg och frisk hela vägen. Men för det fall att man inte skulle vara det så är det utmärkt att ha en sån här på plats. För det man då får rätt att göra det är att den som fullmaktsgivaren har utsett får möjlighet att sköta de angelägenheter som anges i fullmakten. Och där kan man få med alla personliga ekonomiska angelägenheter egentligen. Det är väldigt begränsat med vad som inte kan tas in i en framtidsfullmakt. Kan jag ta fråga? Ja, absolut. Min mamma har alltså ingen dator. Hon ser illa och kan inte hantera en dator och ett bank-ID. Så min bror har hennes bank-ID och betalar räkningar åt henne. Men det måste man i princip ha aktiverat en framtidsfullmakt för att få göra med. Nej, där är det ju så att en framtidsfullmakt den gäller ju bara under förutsättning att hon har blivit så pass dålig egentligen att hon inte förstår konsekvenserna av juridiskt handlande. Och det här låter kanske att hon är mer fysiskt dålig i det här fallet. Så då skulle inte en framtidsfullmakt kunna börja gälla. Det förutsätts där. Men det man många inte känner till som man gör just med bank-ID det är att man utger sig för att vara en person. Om jag använder min mammas bank-ID så säger jag att jag är min mamma. Och det är ju falskt. Men hur ska vi göra det då? Då måste man gå via banken och ordna en vanlig fullmakt. Yes, för då kan man få dispositionsrätt till någon annan sort. Ja, då gör man det på rätt sätt, för då säger man ju fortfarande att jag är jag, men jag har fått rätt att använda den här kompetensen. Yes. Vi tar resten av frågorna i slutet, så har vi dem samlat där. Yes. Så framtidsfullmakt är helt klart någonting om man vill ge en nära anhörig möjlighet att sköta om en istället för risken då att få en främmande god man som man aldrig har träffat förut och sköta ens angelägenheter. Gåvobrev är inte ett förbisett juridiskt dokument i min mening. Det är inte så många som alltid vet vad det ska vara bra för utan det är väl bara att ge bort någonting och så är det inte så mycket mer med det. Det många har snappat upp det är att det behövs ett gåvobrev om man ska ge bort en fastighet eller en bostadsrätt för att man ska ha en handling och registrera hos lantmäteriet kontra då, bostadsrättsföreningen. Men det finns betydligt fler anledningar än så att upprätta gåvobrev. Och den stora är att det är det enda sättet att säkert bevisa vilka villkor som har gällt för en gåva. Om det till exempel ska vara begränsning i form av enskild egendom så att man skyddar gåvan från en framtida ex till gåvomottagaren. Det är också ett sätt att förbehålla sin nyttjanderätt om det är något som gåvogivaren vill göra. Inte helt ovanligt när det kommer till fastigheter. Det kan också vara ett sätt att sätta upp villkor om hembudsklausul. Det ser vi ofta när man ska generationsskifta landställen från föräldrar till flera barn. Där vill man säkerställa att inte någon utomstående kan bli inblandad i husägandet. Och då tar man in en hembudsklausul som tillser då att om någon vill lämna ägandet så ska dennes andel hembjudas till resten av ägarkollektivet innan det går ut på den öppna marknaden. Så det här är egentligen det enda sättet att säkerställa att alla har vetat vilka villkor som har gällt för en gåva. Och det är värdefullt både för givaren för att säkerställa vilka situation den har och vilka eventuella rättigheter hen fortfarande har till gåvoobjektet. Men det är också bra för mottagaren för att kunna visa varifrån man har fått någonting. Det märker vi ofta när man ger bort stora summor pengar. I att banken kan bli väldigt misstänksam och se var kommer den här stora slanten ifrån givet dagens lagar om penningtvätt och terrorism. Och då är det jätteviktigt att kunna visa upp ett gåvobrev och visa var det här kommer ifrån. Det är något som vi tycker är viktigt att upplysa om, så att inte så många känner till det. Vem är med dig? Vet ni var ni är i det här trädet? Känner alla här inne sig säkra på vem som är med den? Det är helt okej om man inte gör det, för det är, om man har barn så är det ju ganska enkelt. Det har man ganska koll på att ens barn är med den, om man inte upprättat testament och skrivit något annat förstås. Men om man inte lever i en kärnfamilj exempelvis så kan det vara lite pilligare med det där. Och jag brukar alltid ställa frågan, vem ärver dig och följer upp med? Är det den personen som du vill ska ärva dig? För det är inte alltid riktigt samma. Och det här löser man ju då genom ett testamente om det är så att de här olika svaren inte stämmer överens med varandra. Jätteofta, jag sitter ganska mycket med bouppteckningar och i samband med det så pratar vi om testamenten eftersom att det tyvärr förekommer en hel del handskrivna eller hemmasnickrade testamenten där ute. Och jag får alltid frågan, men varför kan inte jag göra det här själv? Det går väl jättebra, det finns inget krav i ett lag på att man ska anlita en jurist för att skriva ett testamente. Och det är förvisso helt sant.
Men det är vår starka rekommendation. Jag brukar se ungefär 3 återkommande misstag som privatpersoner som inte är juridiskt skolade gör när de upprättar testamenten på egen hand. Det är dels att man har skrivit otydligt, att det helt enkelt inte framgår vad testator har velat. Och den otydligheten leder allt som oftast till att ens arvingar har då olika tolkningar av vad testator har velat. Och i de olika tolkningarna så kan det uppstå ganska stora oenigheter som leder till att ett dödsbo som annars hade varit ganska enkelt att hantera blir istället stökigt och komplicerat och leder i värsta fall till att man får en boutredningsman från tingsrätten som beslutar om den. Ett annat vanligt misstag är att man inte utser en ersättare. Man har utsett att den här personen ska ärva mig och sen så kanske personen då har gått bort före testatorn och då har man inget andrahandsförordnande. Jätteviktigt att man alltid utser en ersättare. Och avslutningsvis att man inte har förordnat över hela sin kvarlåtenskap. Jag ser ofta testamenten där man har skrivit att min fru ska ha huset och mina barn ska ha pengarna. Så. Man har inte skrivit vem som ska ha fonderna, eller bilen, eller lösöret, eller alla andra egendomslag man har. Och då blir det samma sak där, tolkningssvårigheter som kan leda till att man kommer fram med olika anspråk på egendomen. Och det hade underlättats något enormt om testatorn hade varit tydlig från början. Så svaret på den frågan är att ja, man kan skriva sitt testamente på egen hand. Men de konsekvenserna som kan följa gör att åtminstone jag anser att det absolut inte är värt det. Jag skulle kunna prata om familjerätt hela dagen, men det får jag inte göra. Tack, jag har givit mig en begränsad tid. Men jag vill uppmärksamma er på vad vi kan erbjuda. Det har vi gått igenom lite grann i början. Men vi har helt enkelt hela det familjerättsliga paraplyet hos oss. Och det bästa man kan göra om det är så att man inte bedömer att man är i behov av en familjerättslig konsultation eller inte vet vilka handlingar man behöver, det är faktiskt att ta och boka en kostnadsfri behovsanalys som erbjuder vi. Vi kallar den för koll på livet. Och då i samband med det så går vi igenom hur ser din situation ut? Vad skulle du behöva för att trygga upp just din situation? Vi har ett erbjudande till er i samband med den här föreläsningen. Nämligen att ni har möjlighet att få en framtidsfullmakt helt och hållet på köpet i samband med att ni bokar tid för testamente hos oss. Det är en ganska vanlig kombination, ser vi alltså oftast att man passar på att ta ett tag med båda de här delarna samtidigt. Testamentet, som jag sa, det vet vi att förr eller senare så händer det. Förr eller senare så kommer man gå bort och ett testamente kommer bli aktuellt. Men framtidsfullmakten är mer av en försäkringskaraktär och då tänker man att man ordnar hela kittet tillsammans. Och det är ni varmt välkomna att boka in hos mig i sådana fall, antingen över telefon eller via mail. Jag sitter ofta i möten så det går allra bäst att skicka ett mail så kontaktar jag er så snart som möjligt. Och det är om man bokar under den här veckan som det erbjudandet gäller. Och det var allting som jag hade att säga så här organiserat, så jag tänker att vi går över i en frågestund. Visitkort finns här så man får plocka med sig hur många man vill. Har du en fråga längst bak? Ja, jag har liksom inte samma bakgrund som du. Så jag undrar, vad rekommenderar du när det gäller framtidsfullmakter att skriva det här undantaget som gäller de sociala och tandvårdsfrågor och sjukvårdsfrågor som man inte enligt lag får skriva framtidsfullmakter? Hur gör du? För jag gör på mitt sätt. Ja, men det går ju inte att ta in i en framtidsfullmakt. Jo, men jag skriver alltså att min önskan är att det är därför att jag satt med i utredningen och kom fram det här som förslaget är ju redan från 2004, så det är jättegammalt innan det blev något. Nej, men eftersom man har kontakt med så mycket läkare, tandläkare och hälsovårdspersonal som är så oroliga, vem ska bestämma? Och då lutar man sig tillbaka att det skulle vara en annan utredning som skulle ta hand om det här. Det blev ju ingenting om med det. Så att jag brukar skriva fram det som att min önskan är att även de här sjukvårds-, tandvårds- och allihopa ska ingå. Därför att då blir det en liten fingervisning till läkare och andra att de kan ju höra med anhöriga än, men det är de som bestämmer. Det här är ett otyg att vi inte har någon, liksom någon god man kan inte heller företräda någon inom hälso- och sjukvård eller tandvård. Och det är ju, det gör de med alla andra länder.
Ja, och det är något som jag upplever ofta i samband med de här konsultationerna är att många har ett önskemål om att dokumentera just vem man vill ska fatta beslut i de frågorna. Vi tar inte in det i framtidsfullmakter eftersom att vi inte har där att göra, men det hindrar inte att man dokumenterar det på annat sätt. Ja, alltså inte har det att göra, att det är ett undantag i lagen behöver inte, det är ungefär som ett testament, du kan skriva hur du vill, att man skriver sina önskemål, därför att det är en liten inriktning som sagt mot, eller hjälp för personal. Men ni skriver ingenting alls? Nej, vi tar inte in det i framtidsfullmakter. Jag vill bara kommentera en sak, det här med att man i testament ger bort en bostadsrätt är ju ganska intressant, för att testamentet är ju då en förvärvshandling för mottagaren. Men det betyder inte att man får bo i lägenheten, utan man får ju förmögenhetsvärdet, sen måste man ju söka medlemskap. Så teoretiskt sett så kan inte farmor säga att jag vill att Vera ska bo i min lägenhet, utan hon får pengar och sen hoppas man att man blir medlem helt enkelt. Det där har jag upplevt några gånger att folk förstår inte riktigt, utan nyttjanderätten hänger ihop med medlemskap just i bostadsrättsföreningar. Absolut, och det där är ganska problematiskt överlag, för det är som många vill när man lever i så kallade stjärnfamiljer eller bonusfamiljer där man då vill kanske säkerställa att efterlevande maka kan bo kvar. Det är att man vill testamentera bostad och gärna då med fri förfoganderätt, alltså att den här bostaden ska falla tillbaka sen till de egna barnen när båda makarna är borta. Och det är ganska vanskligt att skriva på det viset, för du kan inte skriva så när det rör specifik egendom. Eller du kan det, men det finns inga som säkerställer att det faktiskt kommer att finnas kvar en bostad då. Så just när det kommer till att säkerställa efterlevande makas rätt att bo kvar, eller möjlighet att bo kvar, om vi ska säga så, där rekommenderar jag verkligen att man pratar med en jurist innan, som man ser över om det överhuvudtaget ens är möjligt att landa där. För som du säger, man kan skriva vad man vill i ett testamente, men vi vill ju gärna upplysa våra kunder i samband med att vi upprättar testamentet huruvida det är möjligt. Och det är ännu värre om man skriver att det är en omyndig som erhåller den här bostadsrätten. För det är ingen bostadsrättsförening som accepterar en omyndig ensam. Nej. Jag har suttit med överförmyndiga frågor också, så att det är krångligt. Ett problem med framtidsfullmakten är väl hur man kan utlösa den. Den är inte registrerad någonstans, utan det är en egen privat handling. Precis. Och det är din egen bedömning som så att säga ligger till grund för om du kan använda den. Precis. Enligt huvudregeln så är det ju fullmaktshavarens bedömning av fullmaktsgivarens tillstånd. Sen kan fullmaktsgivaren, om man vill ha både hängslen och livrem, villkora fullmaktens användning av att en tingsrätt också gör bedömningen av huruvida framtidsfullmakten har trätt i kraft och om då fullmaktsgivaren har blivit så pass dålig. Det är en mekanism som jag kan tycka vore bra att använda oftare, men tyvärr så är det många som väljer bort den eftersom att det gör användningen av framtidsfullmakten trögare. Då kommer det dröja längre tiden när man kan komma igång och använda den, och vem ska då sköta fullmaktsgivaren under tiden, och då finns det risk att det ändå kommer in en god man för hanteringen av affärerna fram tills dess. Så det är många som väljer bort det, och då blir det upp till fullmaktshavaren. Men å andra sidan så är det ju så att man ska utse en fullmaktshavare som man har fullt förtroende för. Det är en person som man säger i princip att den dagen jag inte har någon koll på vad som händer längre, så vill jag att du ändå ska ta hand om mig, oavsett vad jag uppfattar av situationen eller inte. Så hoppningsvis så är det en person vars bedömning man litar på skulle ha hållit med om. Och är det inte det, då ska man nog utse en annan fullmaktshavare. Jag tänkte fråga det där med hembudsklausul. Jag var delägare i ett litet hus på Gotland, men jag hade fått min del av min mamma som hade ärvt, och vi var 6 kusiner som hade det. Och då försökte jag få permutation, men det gick inte att man skulle upphäva den där hembygdsklausulen. Men nu blev vi inte osams, men vi hade kunnat bli det. Hade jag kunnat gå ut på marknaden och säga ni vill ju inte köpa, så då säljer vi allihop. Kan man göra så? Alltså det är inte så smidigt kanske, men är det juridiskt möjligt? Det beror ju på hur villkoret är utformat där, och där är jag jätteförsiktig med att uttala mig när man inte har läst hur skrivelsen är. För som testator eller som gåvogivare i det här fallet, så har man möjlighet att bygga upp det här villkoret lite på olika sätt. Vi rekommenderar ju alltid att man ger en väg ut om det är så att hembudet inte accepteras. Ja. För man vill ju ogärna försätta folk i en situation där man samäger fast egendom med någon som man inte vill samäga med. Ja, så följer du där med
i nästa generation och i evigheter. Ja, det har kommit ganska många intressanta rättsfall om det faktiskt, ja, de senaste åren, på hur länge en hembudsklausul lever vidare. Ja. Till exempel om en person som har fått då, en fastighet eller del av fastighet genom gåvobrev med hembudsklausul, och den personen sen i sin tur går bort och fastighetsandelen ärvs av den personens arvingar, lever den vidare då? Det är jätteintressant att följa vad man ska landa i där. Enligt uppgift så gör det det. Mm. Och jag kunde ju inte sälja den när jag kunde ge bort. Jag gav det till min dotter. Hon skulle ju ändå ärva, så hon kunde ju få det som förskott på allt. Alltså, handlar det där. Men hon är också bunden av det där. Mm. Man ska vara försiktig när man resonerar kring det och tänka just rimlighetsmässigt. För det är klart att man kan ha... Det är ganska vanligt att man har en bild av hur man skulle vilja att det var, att ens barn ska vara sams hela livet och ha det så fint tillsammans och alltid vilja ha den här fastigheten också. Ja, ja. Och tyvärr så är det ju inte alltid så det blir, och där är en del av vårt jobb att just lyfta den situationen. Ja, men för det fall att, ja, de inte skulle vara så här lyckliga resten av livet tillsammans, hur ska vi göra då? Så att det blir görbart hela vägen. Mm. Ja. Ja, just det med samägande är ju i länder kan man säga. Det kan vi säga. Jag har jobbat ganska mycket inom lantmäteriet och sett hur det kan bli. Det tar ju lång tid innan man så här kommer från långt att man begär en klyvning. Men min fråga gäller närmast, alltså, hur vanligt eller hur lämpligt är det att man har sådana här samägande avtal? Liksom, för att det kanske kan vara bra. Jag är osäker. Ja, lämpligt kan det absolut vara i den bemärkelsen att det brukar göra villkoren för samägandet tydligare. Okay. Har man inte samägande rättsavtal, då så omfattas man ju av samäganderättslagen. Ja, då måste man ju vara överens om allt. Jajamän, och då finns det regler kring offentlig tvångsförsäljning och så till exempel, om det är så att man vill ut ur ägandet. Så det som vi upplever ofta med just samäganderättsavtal och den typen av konsultationer, det är att det leder till att delägarna får en bättre uppfattning om vad samägandet innebär. Okay. Och så, sen så kanske det inte alltid är ett samäganderättsavtal som de är ute efter då när man beskriver vad det är de kan åstadkomma med det. Men det leder ändå till en större kännedom och upplysthet kring situationen som de redan sitter i. Men det beror på alltid hur de enskilda förutsättningarna ser ut. Det är det som är det bästa med familjerätten, att man kan inte säga att det alltid är bra med samäganderättsavtal eller alltid är bra med diverse olika handlingar. Jag har en god vän som äger ett sommarhus tillsammans med sin bror. Mm. Och de bildar stiftelse. Ja, liksom det är också varit. Med det där. För ska man avyttra det så är det ju väldigt känsligt med permutationer och sånt där. Ja, det finns. Nu arbetar jag för egen del inte just med upprättande av samägandeavtal och olika former av samägande på så vis. Men det när jag tagit del av det så finns det ju flertalet olika situationer som man kan råka hamna i. Att verksamheten klassas som ett enkelt bolag till exempel, vilket kan medföra konsekvenser för delägarna. Så det som jag har förstått av det utan att arbeta aktivt med det själv, det är att man ska vara försiktig och tugga rätt i mun så att det inte blir tokigt i slutändan. Jaha, då tackar vi dig så mycket. Inte bara med applåd utan också med denna bok som är skriven av en tidigare medlem i Rydbogsklubb som när han avled för ganska länge sedan visade sig ha en stor förmögenhet som han testamenterade just till klubben. Nej, vad delvis, men en stor del. Och det gör att vi kan dela ut stipendier en gång om året. Det är väldigt rolig syssla som den här klubben är nog ensam om att kunna göra. Och här kan du läsa om honom. Vad spännande. Och sen skänker vi ett antal vaccindoser mot polio i ditt namn. Tack så mycket. Och sen ska jag be dig om den här sista tjänsten. Ja. En viktig uppgift. Det står Begam Jan, min student. Bravo! Bra, jag tror att jag fick sitta ensam. Tack så mycket. Tack för att ni fick sitta ensam. Då slingar du verket. Jag tror att det är lite nyare.
Jag gör det, och som sagt, ta gärna det här tillfället. Jag är...